Nu är vi på Ottilia Adelmory museet i Gagnef och bredvid mig så har jag Ann-Kristin Fjärsmans. Välkommen! Tackar, välkommen hit! Tack så mycket! Och vi ska ju prata om gangsdräkten idag. Mm. Och du har ju en jättefin dräkt på dig, vad är det du har på dig för någonting? Ja, jag har vintervariant av den vanliga dräkten då, kan man säga. Och vinter betyder att jag har ett skinnsnöre på mig av sämska getskinn. Och sen har jag grön tröja. Och när jag kom så hade jag skinntröja på mig. Och då ska man ju egentligen ha skinntröjan under gröntröjan. Mm. Och den här har så fint bräm, va? Ja. Det här kallas för bräm. Ja, det är bräm, säger vi i gangen. Bram. Och det ska sticka ut utanför för tröjärman då. Och sen längst ner i här. Mm. Så då betyder det att ni har skinntröjan under den gröna tröjan? Ja. Ja. Mm. Eller annars kan man också bara ha skinntröja. Mm. För jag, när du kom då såg jag också att du hade den här på dig. Ja. Hör den också till vinterdräkten? Den hör till vinterdräkten också. Det är skinntröjan. Ja. Och den här har ni som sjal då? Ja, runt halsen. Eller halskläder då? Ja. För alla våra tröjor, de är ju bara stängda längst ner i, så det är väldigt öppet åt bröstet. Så då är det som en liten värmande sjal. Ja. Mm. Bakom oss här så har vi ju väldigt mycket kläder och jag förstår att det finns många varianter utav gangsträkten. Mm. Hur många varianter finns det? Vet du det? Ja, det finns ju högtidsdräkt då, som man har till bröllop och det är ju olika varianter beroende på vilken position man har i bröllopet förstås. Ja. Och sen finns det vardagsvariant med skimpa och sen finns det konfirmand kanske? Nej, det har vi inga särskilt. Inga särskilt konfirmand, nej. Svart kläder har man på söndagen på konfirmation och sen här röda på lördagen. Ja. Och svart kläder, det betyder sorg då, eller hur? Ja, precis. Mm. Sen finns det ju vintervarianter av högtidsdräkten då som en röd yllekjol och en grön raskkjol. Mm. Och sen är det olika förklän. Ja, man kan säga att förklänna följer kyrkåret och det finns gult och rött och blått och skimpa. Ja. Och skimpa när du säger det. Det är ju ert dialektala ord för skinnförklä. Ja, det är det. Ja. Och det har man mycket till vardags kanske då, som ett arbetsförklä. Ja, precis. Det har man. Ja. Mm. Ser man, tänker jag, för att gangsdräkten har ju genomgått olika modeväxlingar och sådär. Det kan man ju se faktiskt när vi tittar på till exempel den här sjalen. Eller när vi tittar på den här huvudbonan som ni kallar för lurka eller hur? Mm. Så är ju den här väldigt sen. Ja. Ja, och det kan man ju se framförallt kanske i komposition och att köpa garner. Mm. Mm. Som det också är i tofsarna, förklädstofsarna. Det är ju också köpa garner. Ja, den här var det inte det kan vara alla möjliga färger i dem ibland. Ja, och här har vi också lagt fram ett par knäband för herr, eller hur? Ja. Där man också kanske kan se lite av det här mode. Att desto senare i tid, i närtid, så är det ju större bollar. Mm, ja. Så att man kan se hur den har utvecklats då, från små bollar till större bollar. Ja. Mer rikedom. Ja, precis. Ja. Men vad betyder dräkten för dig då, Ann-Kristin? Ja, den betyder nog mycket, tycker jag. Man har ju är ju alltid rätt klädd om man sätter på sig dräkten. Mm. Och sen tycker jag den är, jag är stolt när jag bär den. Jag tycker den är så vacker. Och jag tycker om färger och det har gangsdräkten. Ja, den är ju väldigt, väldigt färgrik. Ja. Med alla de där förklädena som du berättade om. Ja. Och det här röda. Man är som en röd kulla. Ja. Men när bär du dräkten då? Ja, vi högtider och sen har jag haft det mycket för jag har gjort
tidsresor som vi kallar det vid minnesstugan här i Gagne. Vi har haft olika arrangemang och då har jag mest haft vardagskläder på mig med skimpa och så här. Mm. Men sen annars är det ju vid högtider. Mm. Tror du att dräkten har betytt någonting för socknen? Eller vad har den haft för betydelse tror du för socknen då? Ja, det är väl ett sätt att känna gemenskap. Att man har samma dräkt förstås. Mm. Och det kanske har betytt mer förr än det gör nu. Mm. Och ja. Ser ni något intresse för dräkten idag? Intresset har ökat väldigt. Och mycket ungdomar som kommer och vill ha dräkt. Ja, det är så. Ja. Och det är lite svårt. För att vi har som den här kjolen som vi har. Den är langnad som det heter. Det är ett vadmarstyg och sen är det fint plisserat. Så langnade betyder plisserat, eller hur? Ja. Mm. Och då hade de plisseringsmaskiner här för. Och annars så fick man skicka upp det till Mora. Och då blev det den finaste kjorten, den Mora-kjorten. Mm. Men nu är det svårt att få det gjort. Och det är lika med en del tyg i Rask och så här, så är det svårt att få tag på det. Även så linkryss som vi har till övdelen. Mm. Så det är tillverkningen kan man säga som är svår då? Ja. Hur är det med second hand-marknaden då? Kan man få tag på där om man är intresserad? Ja, det går ju bra. Och det har blivit mer och mer inlämnat till second hand-marknaden. Men sen är det ju det problemet att folk har ju blivit större än de var förr. Mm. Så det är jättemycket små storlekar. Men till de största det är det svårt att få tag på. Mm. Om man nu skulle vilja skaffa sig en gangsträckt. Om man tittar på det här programmet och så blir man sugen på att ha en sån här fin dräkt som du har. Mm. Vart vänder man sig då? Ja, då kan man vända sig till stiftelsen Gagnes minnesstuga på mejl. Då så kan vi. Då kan hjälper vi förmedla, ni till att förmedla och tala om när det blir dräktmarknad och om det finns någon som kan hjälpa till och sy upp kanske. För vi har några skräddare som syr dräkter, men de är ju väldigt uppbokade. Mm. De är det, ja. Ja. Det är ju väldigt roligt att intresset har ökat, naturligtvis. Men man måste ju också få tag på material, naturligtvis. Ja. Men jag tänker, vi har ju varit inne lite grann på de olika varianterna, bara nosat lite grann. Mm. Men om man vill lära sig mera om det här med vilken dräkt man har på vilken söndag, eller om det är vardag eller sorg eller sådär. Hur gör man då för att lära sig mer om det? Ja, vi har ju ingen kursverksamhet i det, men vi har nyligen gett ut en dräktbok. Ja. Ja, som vi faktiskt fick pris för årets. Och där kan man ju läsa sig till då. Ja. Hur man ska alla göra. Varianter. Mm. Och den boken heter Gangsträkten, eller hur? Mm. Ja. Ja, vad bra. Det är ju, och det arbetet, var det någon dokumentation som ni jobbade med då? För att få fram olika. Vi var en grupp som tog fram genom att läsa sig till och muntlig tradition och ja. Nu sitter ju vi i Ottilia Adelborg museet och en som har också hjälpt till att göra dräkten känd. Det är ju Ottilia Adelborg, konstnären. Mm. För om man tittar på hennes akvareller så dyker det ju upp gangsträkter lite här och var i hennes konst. Ja. Så hon måste ju också ha betytt en hel del för socknen. Det gjorde ju, verkligen. Hon målade ju väldigt gärna dräktklädda och barnen tyckte hon så mycket om som gula solar efter vägarna med sina gulkoltar. Mm. Det hon gjorde och som hon är känd för förutom sitt konstnärskap så är det ju hennes knyppling också. Att hon startade knypperskolor här också. Hon var ju väldigt intresserad av just knyppling. Och det har ju ni mycket i era hattar. Ja, i hatten här som man har på sig under hättan. Mm. Och ni kallar det för knytning, eller hur? Ja, knytningar, ja. Mm. Så spetsen kallas för knytning här i Gagnef. Ja.
Och då kanske jag ska ta av mig luvan som jag har på mig. Det tänkte jag inte på att jag hade luvan på mig, för det hör ju också till vintern. Ja. Ja, nu får vi slänga den bakom, här står han. Så det är hättan då. Som är ju av ett köpetyg. Mm. För det hör ju också då till förändringarna i dräkten. Det kom in köpetyger. Men det är ganska långt tillbaka. Man tog från Frankrike och England. Schweiz. Ja. Mm. Och det är lika med halskläder förstås då. Om du skulle säga något plagg som är ditt favoritplagg, vad skulle du välja då? Ja. Som är så typiskt för Gagnef, tänker jag. Som du skulle säga att det där är då Gagnef. Ja, jag tycker väldigt mycket om livtröjan. Mm. Nu har jag ingen sån själv som jag kan ha, så det är lite synd, tycker jag. Mm. Just det. För den är ju typiskt med den här färggranna som vi har här, tycker jag. Mm. Och där variationen också finns. Man kan tro att det är som en uniform, sockendräkten, men det finns variationer i allt, som i livtröjärmarna här med olika mönster. Och sen ett favoritplagg till, det är ju kjolsäcken, som man också kan variera mycket. Med applikationer? Ja. Mm. Och det är applikationerna också har en uråldrig betydelse, bara en av dem. Mm. Så varje sånt där mönster har en betydelse då? Mm. Då verkar det som det finns en ljus framtid för gangsträkten då. Ja, det verkar det göra. Med stort intresse. Ja. Är det någonting mera som du tycker att du vill berätta om gangsträkten som är viktigt? Det är ju det här som har blivit inne nu också med återbruk. Och det har ju gangsträkten alltid haft. Man har tagit tillvara små garnstumpar i band och tofsar och i broderier och små tygbitar i kjolsäckar. Och man ser gamla hättor som är hopfogade av flera små bitar. Så det var ju en fattig bygd här och man har tagit vara på allt. Man var rädd om materialet. Ja, tack. Du ska ha stort tack för att jag har fått intervjua dig. Det har varit väldigt trevligt att lära sig mer om gangsträkten. Och nu ska vi ta och titta lite närmare på herrdräkten i Gagnef. Ja, nu har jag fått en herre här vid min sida och det är Sven Roos. Mm. Sven, hur länge har du haft dräkt? Ja, jag måste ha... sen början på 70-talet. Ungefär mitten på 70-talet, jag kan säga. Ja. Då fick du din första dräkt? Ja. Ja. Vad är det för variant du har på det? Ja, vi börjar här ändå med skinnsnörlig. Vi har också sämska skinn, som är en vinterväst. Vinterväst? Ja, här är det. Och sen är vanliga sämskskinnsbrackar då, med sockband. Mm. Och vanliga blåa strumpor och ett par skor med spännar på. Ja. Sen har jag ett par armringar på mig som är... tär för att man ska vara lite fin på bröllop, på midsommardagen, juldagen. Mm. Sen har du en långrock. Sen har jag långrock, en blå kan jag säga då. Ja. Sen är ju den festliga om man säger så. Sen finns en svarten också som man har till kyrkbruk. Ja, ja. Mm. Så du är klädd nu för att gå på ett bröllop? Det skulle jag kunna göra, ja. Absolut. Mm. Ja. Men då skulle du egentligen också kunna ha det här, va? Ja, inte. Nå, som brudgum. Som brudgum? Ja. Mm. Ja. Vad är det här för någonting? Långklä, som man säger då. Det har man till exempel på begravning. Ja. Ja. Och som extra fint. Och som också är lite knytning längst ner i ena. Det finns ju olika bredd på knytningar naturligtvis då, hur duktigt det ska vara, om man säger så. Och då, det här långklä, det har man runt halsen? Jajamän. Och så hänger ner? Under livstyche. Under livstyche. För det här är livstyche, inte en väst, ska man säga. Ja. Ja. Och det kan man ha då som brudgum eller till sorg? Ja. Ja. Ha,
här har du också någonting. Ja, det där är ett gammalt gammal halsstra, om man säger så då. Som man har då. För en ståndkraga på skjorta. Sen kan man ha en nattkappa som jag har på mig här då, om man ska vara lite extra fin. Sen knyter man det här runt omkring, precis som det här då. I silke då för gift man. För gift man. Ja. Och en nattkappa ska vi säga, det är som en extra krage. En löskrage kan vi säga. En löskrage med broderier. Ja, jajamän. Och det är ett broderi som är kantning här på då. Sen är ungefär lika som är nere i en kvardan då på horta. Som också är ett speciellt broderi då. Mm. Vi kallar så då. Om du skulle gå ut nu då och är det kallt ute, då skulle du ha de här då? Ja, men inte allt för kallt då. Ja. Ja. Och det här är ju fingervantar för man. Ja, är det. Ja. Som är två ensticka. Ja, här är de är två ensticka. Och sen är de färgade så här. Ja, lila. Du ser de är lila då, sen är det lite röd kantning. PM. Mm. Sen är lite svårt att se, men är lite krus insticka alldeles närmast. Och krus, det är mönsterstickning. Ja, vi har masker då. Mm. Men sen har du någonting på armen. Ja, det här är en armväst eller halvstopjacka som de också kallar. Som ser ut på det här viset. Som, ja, det är söndags ettermiddagsdräkt. Eller inte fullt så fint som det andra, om man säger så då. Man kunde ha på söndags ettermiddag om man kom hem från kyrkan. Ja, då bet man. Då tog man av sig långrocken och så hade man sett på sig det här tröjan. Ja, det var inte så varmt innanför. Just det. Nu Sven, har du en ny variant på det. Ja. Vad är det för någonting du har på det nu? Ja, jag har ju stickarmströja på mig. Ja. Som vi kallar dem. Och här är ju någon av en relativt sent plagg får man säga. Kring förra sekelskiftet var jag väl högsta mode, om man säger så då. Mm. Dräkten har ju följt mode i väldigt stor utsträckning. Med intryck från olika håll. Mm. Ja. Och det här är lite norska inspirerat kanske. De här hittar man ju längs hela Västerdalen. Ja. Ja. Och här är två ensticka ärmar i de där. Ja. Och grönt liv. Ja. Mm. Det är det. Och fram på så är det väldigt fina maskinstickningar. Sömmar, ja. Gör på tampsymaskin. Ja. Ah, jättefint. Och det är ju någonting som är speciellt för Gagne. Ja, kanske är det. Att ni har utvecklat och broderat på maskin. Mm. Mm. Fina mönster. Ja. Den här varianten som du har på dig nu, där har man den? Ja, Tavandes. Vardags på svenska heter kanske. Ja. Ja. Vad är det för typiska plagg som du har på dig då som skiljer mot den här dräkten som du har på dig nyss? Ja, är det här då. Sen har jag ju ett par knärämmer istället för sockband. Ja. Som håller upp strumpan, så att säga. Och sen, egentligen ska man ju ha ett par sämmer skinnbyxor då. Mm. Som har liksom gått ut lite, från det fina. Lite vardags. Lite vandes. Det sliter ut, helt enkelt. Det vandes. Och hatten har du bytt ut? Ja, mot norsk hätta eller struthätta som de kallar. Ja. Strut, mer ut som en strut är väl kanske därför som man kallar oss. Mm. Och sådana mössor ser vi också hela Västerdalarna, även Österdalarna. Ja. De kom ju från Norge vanligtvis. Mm. Det var ett tecken på att man har varit ända till Norge. Man köpte hätta. Sen vet jag att du också bytt ut ditt halskläde. Ja, det gjorde jag. Med vanlig bomullstyg, helt enkelt. Och nu har du inte det i sidan längre? Nej, har jag inte. Nej. På min arm så, du hade ju med dig ett par lite gröversticka strumpor. Ja, stämmer. Ja. Ett par gamla det nu. Mm. Faktiskt, och de är också två ensticka vad jag kan se. Mm. Och lite rakare i, de följer ju inte benet på samma vis som nyare, modernare socker gör de inte, utan de är lite säcke. Mm. Inte lika säcke som uppe i Rättvik och Leksand kanske, men lite grann, och det håller jag i alla fall. Den här hade du också med dig? Ja.
En, ja, helt enkelt en halsduk bara, en gammal en, det där och målet in och, mm. och fin. Maskinsticka tror jag är. Ja. Ja. Och bara ett lind runt halsen lite, för det håller varmen. Och de här kan ju också kallas för norsk halsduk. Ja, det kan man nog göra. Ja. Kommer nog från Norge lika som mössorna då? Ja, mm. det kan jag tänka mig. Mm. Ja, men då är det väl bara för dig att gå ut och arbeta nu då, eftersom du har vardagsdräkten och sådär då. Gå ut och ställa mig på dyngstacken om jag kan. Ja. Stort tack, Sven. Ja, men tack själv.